Jag hade ingen önskan att berätta om hela mitt liv, men efter att vi skildes åt så gifte jag mig med en trevlig kvinna. Jag trodde väl att jag skulle kunna förändra den jag är. Vi fick 3 barn tillsammans. Emilio, den yngste, han dog tyvärr i en bilolycka för 2 år sedan. Så sorgen finns där. Jag och Rebecca, som hon hette, vi skilde oss dock redan 1982. Jag kunde inte leva på det sättet och det förstod hon. Sen för 3 år sedan så träffade jag en underbar man i min närbutik. Samtal om vin och mat och kultur ledde till det ena som ledde till det andra. Och ja, vi är ihop sedan den dagen. Giftermål är ingenting för oss, men vi håller ihop än. Bor faktiskt bara 3 kvarter ifrån er. Så jag blev lycklig. Men jag har aldrig glömt det. Han blev lycklig.